varit midnatt. Det var åtminstone sent och mörkt. Och dalen låg svept i långa svarta skuggor. Och i ett torp satt unga Lisa. Och hon väntade på sin vän. Som var från andra sidan skogen genom natten. Mellan byarna var en halv mil. Det verkar inte så långt min vän. Men mellan människorna var det ljusår. De låg i fejd sedan 35. Ja, det var då som brukspatronen hade hittat sin nya man. Och det blev bråk om vem som ägde varje skogen. Men var bekymrade för Lisa som satt och spejade över mån. Och ville Anders skulle blinka med sin lampa. De hade kommit på det knepet så att de samtidigt smög sig fram. Och i den mörka varma ladan fick ro om varann. Mellan byarna var en halv mil. Det verkar inte så långt min vän. Men mellan människorna var det ljusår. De låg i fejd sedan 35. Ja, det låg faktiskt folk där ute. In under snår och under ris. Som skulle klå vem som en blinkade åt Lisa. Och Lisa hör någon bakom sig. Och sen när Anders kliver in. Ja, det var så att batterierna var klena, sa han. Och sedan kramar de varandra. Vad kunde ljusets låga göra mot en suck som skakar genom hela torpet. Mellan byarna var en halv mil. Det verkar inte så långt in där. Och mellan Lisa och Anders fanns det inte ens plats för lakanen. Men mot den Larsson han hade siktat den söta Lisas små behag. Och med onda list så smög han där i skogen. Ordningsmän slog till och lämna kvar han bonde Larsson mitt i skogen. Mellan byarna var en halv mil. Det verkar inte så långt min vän. Men mellan människorna var det ljusår. De låg i fejd sedan 35. Och sen moralen, om det finns någon, den får du sköta om helt själv. För jag är dålig med att mässa och predika. Men det är sant att man mår bättre och att man trivs så mycket mer. Och man undviker att bråka, slåss och gräla. Våran Anders drog till staden. Och lilla Lisa hon flyttade med. Och den slutade med att berätta om det hela.